har vi dagens arbetsplats på toaletten. Kopplad till AIS-apparaten. Vi syns inte på Vessel Finder eller Marine Traffic eller hos andra båtar runt omkring. I förra avsnittet var vi åter på Ibiza och besökte några av våra favoritankringar innan vi seglade mot spanska fastlandet igen. Eftersom det lyser en liten röd error, då får vi in och felsöka. Ska vi se hur detta går. Pro AIS. Bara helt plötsligt så la den av. Har du listat ut något? Ja, titta här. AIS-antennen är markerad. Ja. Sen när jag var där borta och pillade på kabeln så lossnade hela den här från kabeln. Så jag ska pröva reinstalla denna. Ansluta den på den kabeln på nytt. Och sen ska vi se igen om det var det som var problemet. Nu har jag en dum fråga. Kan du filma där inne? Du klippa ut. Ser du? Ja, den ska... Det är kabel som hänger där. Den lyser lite i klamparna. Men en dum fråga. Är det som det kan rista loss då, eller? Ja. Ja, det var ingen dum fråga då. Och så en dålig anslutning från början. Ja. Vad bra. Hoppas vi att det var... Eller... Vad säger du? Hjälpte det? Nej. Nej. Då är det något annat. Vad var felet? Jo. Felet var glapp i anslutningen mellan kabeln och GPS-pucken som sitter där uppe på taggarbocken. Och då är det så här att när de är ihopkopplade, AISen och plottern. Så när plottern får två olika positionsbestämmelser, en från AISen och en från plottern, eller som i det här fallet, den får ingen position från AISen men en från plottern, så får de flera olika och då blir den osäker och då säger plottern ingen GPS-signal. Så i så fall är det bättre, därför så när vi kopplar bort AISen så fick den ju bara en signal och den blev korrekt. Men när man har två input och den ena är kass så slår det ut alltihopa. Så att där börjar vi komma in på rätt spår när vi börjar förstå det. Och det tackar vi Jack här i Landskrona för. Telefonsupport där. Michel speciellt med det, Simon. Som vi pratar med lite idag som hjälpte oss med detta. Ha det, hej då! Hej då! Högt uppe på berget hittar vi en geocache. Utsikt över Calpe och Benidorm. Nu har vi den i en ammunitionslåda under ett olivträd. Här i denna bukten i Moreira har vi tagit skydd för de nordliga vindarna. Kullen som har skyddat oss från vinden. Detta har varit jättebra att ligga här. Vi har hört att det blåst och vi märkte det när vi var uppe och gick. Men här nere på något sätt har det inte tagit i. Däremot är det dyningar nu som rullar in. De skulle gå upp till 1,1 meter. Och här har varit fantastiskt bra mot vindarna från norr. Men nu har det byggts upp dyningar. Så vi gungar en del. Vi har gungat värre. Vi har ett aktorankar i. Så vi ligger med fören mot dyningarna. Det slår lite grann. Från Moreira till Calpe är det 5-6 distans. Det blir bara en kort liten tur idag med mycket dyningar. Vi kör för motor, kör lite vatten. Och här framme har vi Calpestenen som sägs vara
släkt med Gibraltarstenen, norra stenen, och Gibraltarstenen ska tydligen vara södra stenen. Nu är vi i Calpe och även här har vi lagt ut ett aktorankare. Och nu då jag vilar lite. Alf han har stuckit bort till Beyond. De hittar också på någonting där med aktorankare. Där har vi lilla Gibraltarstenen. Är det ju inte, det är stora Calpestenen. Som då även kallas för lilla Gibraltar. Någonstans har vi läst. Och ärligt talat är jag trött på dessa dyningar. Gunga från sida till sida. Det ska bli skönt när vi väl kommer in i en marina faktiskt. Vi har 3 veckor kvar innan vi har en vinterplats. Åker hem lite grann. Så här ser det ut i Calpe. Lite höghus. Moraira var mysigare. Ja, det är söndag och vi blev väckta av något musik och sån här röst som pratar. Går man ut, tittar och då är vi omringade av en massa kanutister. Lite jetskis, båtar som kommer ut ur hamnen. Vi har ingen aning om vad det är som ska ske här. Men kanske en simtävling, kan det vara så? Ja, vi får se. Jag tyckte de sa något om 8 minutos. Nu förstår vi varför här var massa folk ute så tidigt på morgonen. Det var visst en simtävling. Och vi ligger inte mitt i banan. Men det hade nog Illusion gjort om de inte hade flyttat på sig. De ska ut på det stora havet. Så ni har googlat vad detta är för en tävling. Calpe Ocean Race kan det heta. Här var det nypistat på stranden. Då är det dags att bestiga berget. Det är inte för högt för det här, eller? Nej, det här funkar. Är det hit men inte längre eller? Ja, det räcker långt. Här ligger vi. Och här har vi klippan. Inifrån grottan ut som man ser. Ja, det är häftigt.
Nej. Är det ingen återvändo? Så det är så tyst här uppe med. Då är vi på Kalpeklippan. Rickard och jag. Det är smalt här på sina ställen. Här framme går Rickard. Så, och så ska vi. Här har vi stup. Nej, nu får jag lägga undan kameran. Jag har ju en klippa att bestiga. Då har vi kommit ut till, så långt man kommer kanske med stig på Kalpeklippan. Det är häftiga stupåkningar här. Små dinky toys, ja. Så, jag tror vi hittat en geocache här nu. Jag tror det faktiskt. Drinkshaker. Med is kvar i. Med is, ja. Bra lyckan. Och här en travel bug. En sån man tar och lägger i en annan. Jaha. Så om vi fortsätter nu härifrån till Torrevieja så lägger vi den där in. Om vi vill. Nu visar här att det är precis på kanten. Jag sträcker ut och tittar här. Oj, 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 oj. Där uppe är toppen på Ifach. Så. Nu skriver du redan. Jajamän. Ja. Tack för drinken. Ja. Ja. Välbehållen och ganska tacksam att vara nere på marknivå igen är det dags för nästa äventyr, att leta efter tomat. Nu har vi det. Tvättomaten. Dags för Alf att hämta mig. 10 minuter kvar till hamnen. Ja. Har du ätit någonting? Nej, jag väntar på dig. Vad blir det för något mumsigt? Mikrovärmt pasta och köttfärssås. Fantastiskt. Jag ilar. Ja, nej men då ses vi där inne i hörnan om 10 minuter. Yes, hej då.
Hej taxi! Hej då Penjal Difar. Hur är det nu är du heter? Kalpeklippan. Idag seglar vi i en tvättstuga. Lämnar vi Kalpe. Altea nästa. Ser du på tvätten? Det var det dagens promenad i Park Serra Gelada upp till fyren som ligger här. 2,5 kilometers promenad och tillbaks. Jättefina vyer. Skatt. Ja. Ja, vi. Geoskatt. Ja. Och där nere har vi båtarna och Altea. Ja. 2021. Tack så mycket. Det är inget långt hopp vi ska idag. Det är från bukten vid L'Albea till Altea. En distans kanske. Så. Okej, passa. Det begriper ikke. Måste han backa nu då? Han hamnar ju på taket. Det blev ett kort stopp i Altea, men vi visste om att vi kommer att besöka den här vackra orten längre fram. En nakensopare. Den kör med musik i öronen. Här har vi Isla Michana. Då rundar vi Serra Gelada här. Här på andra sidan har vi Benidorm. Höghus på höghus på höghus. Och här ute har vi Isla Benidorm. Några som står och fiskar. Jag gör bara 1,5 knip. Men strax här efter hände någonting. Helt plötsligt så gick det jättetrögt. Vi kom ingenstans kändes det som. Var det strömt? Vad var det för någonting?
Blå i skallen? Japp. Blå i skallen, plast i propellern. Nu har vi kommit till Benidorm. Lite cirkus. Den lilla ankringen utanför Benidorm var verkligen ingenting att hurra för. Vi lämnade nästa dag direkt. Ja, vi kan komma över och titta i din. För det är alltså i denna hörnan här du får ankra. Dagersignalen uppe, kanske för sista gången denna säsongen. Vi ligger nu utanför ön Tabarka. Och efter detta så blir det fastlandet och vintermarina. Det är det sista seglatsen för den här säsongen. Hur känns det?